Föreningar behöver medlemmar för att tillsammans kunna skapa en aktiv fritid. Vi företagare, vi behöver hitta kompetens för att utvecklas och driva oss framåt. Vi har alla nytta av att vi är fler här i Vilhelmina. Och det är vi tillsammans som ska skapa det här attraktiva samhället. Vi har också glädje av att skapa en tillvaro som vi trivs med och en plats som vi med stolthet kan kalla vår. Därför har vi tack vare externa medel från Tillväxtverket tagit fram ett nytt platsvarumärke som ska ge en tydlig bild av Vilhelmina som plats oavsett var inom kommunen du bor. Oavsett om du tillhör en förening, ett företag eller kommunorganisationen kan ni använda platsvarumärket vid till exempel annonsering, mässor eller event. Det är vårt tillsammans. Det här arbetet har tagits fram under det senaste året och det har gjorts i arbetsgrupper där 80 stycken har deltagit. Det här vi har diskuterat Vilhelmina som kommun och Vilhelmina som plats. Och det är också här vi har lagt värderingarna till platsvarumärket. Så vi Vilhelmina bor som har fått bestämma vad som är viktigt för oss. Vi har varit företagare, vi har varit föreningsmänniskor. Folk utanför arbetsmarknaden, det har varit ungdomarna, pensionärerna, in- och utflyttare som har fått säga vad som är viktigt för oss. Vi har även fått tycka till över slutresultatet och komma med de sista ändringarna. Och resultatet det är att det är människorna som gör Vilhelmina. Det är vi som engagerar. Det är inte vi som kollar att grannen har det bra. Det är vi som skapar tillväxt. Det är vi som ger våra besökare ett bemötande de minns. Och nu när vi har gjort det kan vi äntligen sjösätta vårt nya platsvarumärke. Men det är såklart svårt att på bara ett par minuters film förklara. Därför så vill vi att ni går in på www.vi.vilhelmina.se och ser med egna ögon vad det är vi pratar om. Och vi hoppas att ni vill vara med oss och tillsammans fortsätta skapa en plats där själ och hjärta är det som räknas mest.